Familjen fick pengar i 13 år efter pappans död, men det hela skulle visa sig vara en stor bluff. Den här historien börjar här, i krigets Irak 2005. Det är då mannen påstås ha dött. 2 år senare lämnades en ansökan in till svenska myndigheter. Anhöriga i Sverige vill ha efterlevande stöd efter den avlidna pappan i familjen. Något som betalas ut till barn vars ena eller båda föräldrar har avlidit. En dödsattest som lämnades in skulle bevisa dödsfallet. Och pengarna skulle gå till ett konto tillhörande mammans nya make. Under åren som går betalas över 500 000 kronor ut. Men över 10 år senare görs en upptäckt. DNA-tester visar att mammans nya man är biologisk pappa till barnen. Det kanske låter lite krångligt, men mammans nya man, alltså samma man som hennes gamla man, han som påstods ha dött 2005. Och det är alltså han som har fått pengarna efter sin egen död. Här avslöjas bluffen och utbetalningarna stoppas. Nu kräver Pensionsmyndigheten över 500 000 kronor tillbaka.